Då ska vi se här. Då har jag B-uppgiften. Ange och tolka funktionens m-värde. Den här linjära modellen, den här funktionen då beskriver höjden som en solros har. Som planteras då. Där x är tiden i dygn. Precis i det ögonblick där den här plantan planteras så är ju x-värdet 0. Tiden efter planteringen är ju 0. Så då blir hela den här termen 0. Och då betyder det här m-värdet som det här står för då, det betyder ju den höjd plantan har när den planteras. Så svar här. M-värdet är plantans höjd när den planteras. Och m är lika med 9,5. Och eftersom y står i centimeter så måste även m-värdet 9,5 vara i centimeter. Så det är 9,5 centimeter som svar i B där då.